Nej, jag har det. Alltså, men jag har inte alls någon work here. Vad? Det är en massa. Jag har inte alls det. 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 Silver, head, one, eight, one. Kidding, Stuart. Stuart, no socks. Hey, it's not this ghost. Yeah, it's not this. Squawk, Sjøen og vennløyet. Skjer av med deg, kaffe! Gjort skatten er snitt med fjern. Hva er det snart? Vi är en snäst i vanget exorcisters till döda banor. Hang on in. Hang on. Chef, man, what a lot.
Isso é o